fanns bland kavaljererna på Ekeby en som var en stor musiker. Det var Sven Liljekrona. Som fått ett gott hem på Lövdala och som alltid längtade dit. Men som ständigt rastlös lämnade hem. Det var som om hans ande behövde rikedom och omväxling för att kunna uthärda livet. Och nu när jag var ute i roskvarteret så upptäckte jag att en toffars rosor var utsprungen just idag. Fast de kommer med lögn och falskhet. De sådana där stackare vet väl inte vad de ska hitta på för att få sig hjälp.